Ganska magiskt land det här, alltså. Det är helt otroligt, ja, som att vara i en alien-värld. Men nu är vi på väg till en liten hemlig, varm källa. Carina ska bada lite och jag ska måla lite. Där framme är det nog forsar. Någonstans där ska det vara en varm källa. For our international viewers, it's day two. This is the driver for the week. We've been doing a lot of touristy bits back and forth here, hot springs and geysers and stuff like this. Now we're going down this big road where all the other tourists go, finding a spot, somewhere to paint. Looking forward to today. Yay! Iceland! Typ dåligt väder hela tiden, men fan, det är helt fantastiska utsikter. Dag två. Tre. Dag tre på Island. Och vi är ute och går i vildmarken. Och det är fantastiskt fint. Det regnar lite, inte så jättevarmt. Men man rör på sig så blir det superbra. Och här nere bakom går en superstor isbre. Det är glaciär som är hela topparna. Lite vattenfall. Här ser vi på en liten del av Europas största glaciär och vattenjökull. Den är så svart här. För att all förorening samlas i nord och syd av jordklotet. Om hela den här isen blir svart slutar den att reflektera otroligt mycket ljus. Och solen. Jorden blir ännu varmare och allting smälter ännu fortare. Det är inget bra. Jag är skriten att säga, för jag bara sa dig i första sin. En sån tänkvärd vägen vet jag att detta är du hör igen. Eller du hälsar mig, jag bara stark.
minn stendur í stað Er búinn að gleyma hvernig samræður virka Þú segir hæ, aftur Og ég ætla að opna munnin En þú stoppar mig leið og segir Ég veit að scene right there. I ain't talking about the Navy SEALs. That's a live seal from Mother Nature in Iceland that's gone. Jag tänkte att jag skulle måla det här vattenfallet, men det är lite pinsamt. Jag sa ju till någon att jag skulle till Island, så nu är det fruktansvärt mycket folk som väntar på att jag ska måla här. Det här paparazzi. Så det är lite tråkigt. Jag kanske inte får gjort så mycket målandes. Det är en del alltså. Det är fruktansvärt många. Det är lite jobbigt. Jag står här uppe och väntar också. Så. Ja. Nej, det går bra, det går bra. Vad är skrytet att säga? Vi är bara sjaldig I första sin En sann tänkbar Vein vet jag Att detta är du öllö Jag har vi aldrig funnit Dessa tillfinning för en nona Jag vet du värst att hitta mig Och jag var lika hitta dig Det här är Karina, min älskade och en av världens bästa kameramän. Nu ska vi gå till en krok. Det blir spännande att se. Kanske det blir rapture. I så fall vet ni vad som dödade oss. Nu är vi på väg upp till toppen, precis här uppe. Såg vi nordlys, vad heter det? Northern Lights. Det var helt sjukt coolt. Här blir det pannkaksfrukost. Det var obehagligt. Massa döda fåglar och massa fågelmåsar. Vad fan heter det? Måsar. Det var lite obehagligt. Legenden säger att det är troll som bor där inne. Det var liksom ett stort ben också. Det var... Ett ben? Ja, alltså såhär, ett fucking lårben typ. Va? Ja, idag blåser lite. Lite dåligt väder. Vi har bestämt oss för att gå upp dit. Ja, ser lite utsikt. Thank you.
Ever since I heard the howling wind, I didn't even know where Bible Nordamerika och Europa. En till 18 mm om året. You know you what? Du känner att du rör på dig? Det är alltså naturligt att vi distanserar oss från Amerika. Och nu går vi ordentligt in i mellan två vulkaner. Eyjafjallajökull och Katla. Och där kan man tydligen grilla ja, över lavan typ. Eller varma, vet inte vad man ska säga. Men så här ser det. Won't you settle down, baby, here you love is been. Heavenly Father, he's brought to you lover, but you don't carry other names. Där uppe bland hälften av de stora vulkanerna. Det är lite dimmigt här. Ja. Så du sätter sig skägge va? Och på hatten. Och på kärringen. På ögonfransarna. Man ser ingenting. Helt sjukt. Vi vet inte ens vart vi ska gå typ. Jo då, det vet jag. Till den där stolpen där. Brought you his autumn, and love is left in it. Found a warm spring. Well, I know about it, darling, I've been standing here. Heavenly Father, it's all that he offers, a safety in the end. Oh my goodness. Oh my goodness.